Ibland känner jag mig bara gammal. Som när jag läser en debattartikel i New York Times av en ung amerikan som heter Sandy Periklas. Han jobbade lite drygt ett år på Facebook mellan 2011 och 2012. Och är nu sanningsvittne på vilket fruktansvärt företag det är när det gäller datamoral, kan vi väl kalla det. Och det här är ju väldigt populärt idag. Unga människor, arga människor, människor som tidigare har suttit på kontroll och makt och förlorat den. Rädda människor går ut och är väldigt, väldigt aggressiva emot våra tunga företag inom sociala medier eller tunga företag inom tech överhuvudtaget. Och så ropar man på reglering. Man vill att det ska vara mer kontroll och mer inflytande över de här plattformarna. Och jag säger inte att jag vet bättre. Jag vet framförallt inte bättre än Sandy Periklas, för jag har ju inte jobbat på Facebook alls. Men jag tror att jag vet lite annorlunda, för att jag är ju ett sånt här museiföremål. Jag var ju med där 94 inför valet när vi faktiskt fick se internet användas som ett demokratiskt verktyg för första gången på riktigt här hemma i Sverige. När vi distribuerade valresultaten via mail istället för fax. Det var high tech. Jag var med under arabiska våren. Jag har sett vad sociala medier gjorde för att underbygga den rörelsen, den demokratirörelsen där. Jag var med när Six Degrees kickade igång. När var det? 96 kanske, det första sociala mediet. Jag var med i Jaikobubblan och kände den här känslan av att vad fan, det här internet, det är ju fantastiskt, det kan vi använda för att göra gott. Och nu är vi i ett läge där vi har 2 miljarder människor anslutna till en och samma plattform. Där du kan kicka igång en livesändning med mobiltelefonen och prata rakt in i kameran och potentiellt nå liksom 2 miljarder människor med ditt budskap för att göra gott i världen. Och så känns det som att det enda som vi pratar om just nu, det är fake news och det är näthat och det är mobbing och det är elaka människor. Och allt det kan egentligen sammanfattas i Trump, eller hur? Anyway. Jag tycker att vi behöver anstränga oss här nu och vrida tillbaka klockan lite grann till den tiden där vi faktiskt... Och jag menar, jag är inte den som säger att det var bättre förr. Vi har mycket bättre möjligheter idag. Men vi saknar ett mindset, tror jag, att bestämma oss för att använda sociala medier till att göra bra. Och vi är fler goda människor än vad vi är onda människor. Vi kan också använda alla de här redskapen och medlen för att se till att göra gott. Och jag tror att vi behöver det. För det pågår en fight här nu. Det pågår nästan ett krig egentligen om den här plattformen. Vem som ska bestämma, vem som ska få prata högst, vem som ska få höras mest, vem som ska få göra mest intryck. Och på den här scenen, på internetdagarna 2014, för inte mer än 3 år sedan, så sammanfattades det bättre än vad någon annan har gjort av Cory Doctorow. Så jag klipper in det här. Och så får ni fundera på det hela dagen. Var och en av er, vad kan du göra för att se till att göra sociala medier till en positiv kraft? The internet is not the most important fight we are going to have. There are much more important fights to be had about gender equality, economic equality, about climate, about corruption. But every one of those fights will be won and lost on the internet, which makes the internet the foundational fight. En person som självklart borde varit här idag är Joakim Jardenberg, som har varit tidig med att prata gott om sociala medier. Han kunde tyvärr inte medverka, men vi fick lov att få en specialversion av hans En sak idag. För klockan 9 varje morgon så lägger han ut en video på 3 minuter på Facebook, LinkedIn, YouTube. Självklart kan man podda, streama den också, där han berättar om någonting som har hänt under natten. Så det fanns ingen bättre början på den här dagen. För det är just det som den här dagen kommer handla om. Vi kommer ta med er från sociala mediers början för 10 år sedan, när vi trevandes gick in på de här plattformarna, fram till att se hur ska vi jobba framåt 2018, fram till 2020. Eftersom vi vill att ni ska ha med er så mycket som möjligt när ni går härifrån i eftermiddag, så har vi tidsoptimerat schemat till den grad att det finns inte en enda minut över. Vilket gör att vi behöver alla hjälpas åt att försöka komma hit i tid efter pauserna. För vi kommer köra igång när klockan är halv eller klockan är hel
varje gång efter vi har haft en lunchbreak eller en fika. Så välkomna hit. Vilka är vi då? Vi har fått chansen nu för femte året att göra en dag här på internetdagarna. Sen tänkte vi att eftersom det var då vi har gjort det så många gånger, så gör vi en dag imorgon också som handlar om fake news. Så ni som ska gå på de två kommer se oss flera gånger under den här veckan. Jag heter Deepet Niklas Strand. Jag är planner på JMW Gollin. Jag har utbildat och utvecklat sociala medier sedan 2007. Så jag tillhör då den här dinosaurieklicken som vi kommer liksom börja här liksom den här dagen med att visa oss dinosaurier. Sara Larsson Bernard är head of social på SKF Group och är lite aden som blev sociala mediestrateg. Vi två har under fem år utvecklat och utbildat i sociala medier, och vi vågar väl ändå kalla oss det där ordet sociala medieexpert. Vi är jätteglada att ni är här. Vi hoppas ni ska få en jättebra dag. Det vi nu gör är att vi börjar titta bakåt.